Vad vill du vara stund första målet för dig i elitserien? Ja, det är jäkligt kul. Ja, men ja, jag skulle bara lägga in den på mål och så går den in. Hur kul som helst. Ja, du får ju ganska mycket speltid här också. Det är ju ont om backar. Nu mer. Ja, ja, det är positivt för min del. Men det är otur för alla de som åker på skador och sjukdom och så. Så att det, ja, det är inte så mycket att göra åt. Ja, du får en kille. Du är stockholmare från början, va? Ja, jo, jag flyttade hit till hockeygymnasium då och ja, på den vägen är det. Ångrar du inte nu? Nej, jag är helt nöjd med det valet. Söndag mode borta. Ja, det blir kul. Lycka till i framtiden. Ja, tack så mycket. Ja, men du sålt ut av att det trafik där ute, där passar dig. Ja, det var en rolig match. Jag tycker inte vi kommer helt upp till våran standard hela matchen, men vi vinner och det här är det viktigaste och det var riktigt, riktigt skönt. Och fri från halva plan, där har du sett rättan. Ja, det var skönt. Det är alltid roligt att göra mål så. Vad säger du här? Det hårdnar ju till på slutet. Ja, det blir ju så. Man får ju lite extra energi av publiken som är på och allt det där. Och man vill ju vinna och det var riktigt skönt när Li sätter den där. Det var riktigt, riktigt skönt alltså. Ja, viktigt att stötta tillbaka efter Linköpingsmatchen också direkt. Ja, verkligen. Och jag tycker ändå inte vi spelar 60 minuter bra som vi ska göra. Så, men det är bra. Det är en styrka att vi kan vinna ändå. Mm, och Salak var jättebra där bak också. Det var fantastiskt bra. Och så Modo på söndag då? Ja, så det blir tuff match igen och försöka spela 60 minuter som vi ska spela, så får vi se hur det går. Stort tack! Tack!